Det såg ut som att det gick in. Har du kollat på Så mycket bättre? Ja, gud ja. Ja. Jättedåligt det. Så jävla dåligt. Och så det här när Amanda Jensen gör det här När vi gräver guld i USA. Mm, den var ju bra tyckte jag. Nej men vad fan, då kan man ju ta vilken låt som helst på svenska. Sjunga den långsammare. Nej. Och göra den på engelska. Ja, ja, där delar vi bara inte uppfattning. Little snail, watch out. Tror jag att den kommer få samma känslomässiga laddning. Watch out, yeah. Little snail. Man känner sig, watch out, otherwise I take you. Bullsome Parade. Kul att se Love Antell. Varför det? Ja, han var ju så jävla hemsk mot mig. Det var typ någon av första sändningen i morgonpasset. Ja. Och bara, vad fan håller ni på med? Så här, det här programmet, det är så jävla oviktigt. Varför använder inte den här plattformen för att göra något viktigt? Ja. Lite som det han var inne på i senaste avsnittet av Så mycket bättre. Aha. Också. Att det var så här, ja men man måste utnyttja den här plattformen. Och så här, ja. Ja, fan vad viktigt allting blev nu, Love. Verkligen. Jo, men jag tycker man ska utnyttja alla plattformar man får. Oj, problem med micken där. Ja, man ska utnyttja alla plattformar man får. Ja. Till exempel, om man hittar en sån här papprulle i grovsoporna, sån här som det kanske har varit rullad en affisch i. En sån här tjock papp. Ja, då blir ju det, då är det en typ av plattform man får. Ja. För att man når ju fler när man ropar i en sån rulle. Just det. Men så, var ropar man? Det tycker jag är viktigt. Jo, men alla plattformar då ska du ut. Alltså, du har ju din röst. Ja. Så ska du hela tiden bassonera ut positiva budskap. Just det. Och om du hittar en papprulle, då är det ditt ansvar att utnyttja den plattformen till att ropa i rullen istället. Rop i rull. Som man brukar skrika. Alltså det räcker om man skriker det. Jag tycker det, jag ska gå till val på det. Ropa i rullen! Det kan bli ett radioprogram också med Bobo Krull och Olle Palme. Ja, men även om man har en kniv till exempel. Det är också en plattform. För det kan man ju hota, eller hur? Då har man ju ett ansvar att knivhota folk. Samhället. Ja, man har en kniv här. Ja. Vad ska jag göra? Så lägger man sig i närmsta så här, naturskyddsområde. Och så kollar man om någon går dit och överträder... då bivrar man det när de överträdelser. Mm, överträdelser bivras så ropar man medels papprör. Med ropar man i papprör. Med kniven och hugger precis under sjunde kotan. Ja, man kan blunda om man tycker det är läskigt. Ja, det kan man göra. Så blir det bara på. Ja, men det på tycker jag också är en plattform att blunda. Ja, då är det mörkt. Då får man göra den här Susanne Osten-filmen, den här gamla Tala det så mörkt. Ja, hon utnyttjar sin plattform för att uttala sig om ny nazism. Och då kan man ju låta knivarna tala i naturskyddsområdet, tycker jag. Låta nävarna göra snacket, så att säga. Och gå rakt in i en björkdunge och avverka den medelst kroppa. Ja. Så att säga, kroppakraft. Du, ska jag dra igång den här timern så kanske vi ska starta avsnittet innan vi spårar ur det fullständigt, eller? Ja, nu har det ju gått 20 minuter av... Nej, mest teknisk. Teknisk strul på Munk. Mm. Varminnerligt, eller vad man brukar säga. Varmt välkomna till... Varm ytterligt. Hett välkomna till podcasten. Som att få alltså 7 liter kokhet gazpacho innanför kragen. Ja, det är så skönt när de överraskar en på oss i spanska, på någon liten sån här taverna. Man kanske går in och säger, ska vi ha något värmande? Det kanske man har bodega, kanske. Bodega kan det vara. Det kan vara ett brasseri. Nej, inte i Spanien va? Nej, jag tror att brasserierna kommer dit. Ja, det kan vara. Nu, alltså... Yeah. 2013 tror jag. Du, podcasten heter Vela Skaris. Så långt kom jag inte. Den görs också i samarbete med produktionsbolaget Munk. Yeah. Och har man inte redan laddat ner Podplus och lyssnat på oss via den appen, ja, då hittar man Podplus på iTunes eller Google Play. Och så munk.se kan man ju alltid hitta. App Store då. Jo, men självklart. Ja, ja. App Store, framförallt är det ju Apple-mobiler som den fungerar till. Ny spelare nu, jag har inte testat den själv faktiskt. Nej. Utvärdera, testa och utvärdera. Tryck på plusset i Podplus och skriv vad du tycker om nya spelaren. Ja, nu kan man till och med lägga till länkar och bilder och sånt. Okej, vad kul. Det låter spännande. Kul. Jag tror vi ska ta en bild bara och lägga. Kan man ta en skärmdump av sig själv när man lyssnar på Podplus och lägga in i Podplus och... Ja, alltså... Nu tog vi en foto samtidigt, det är därför jag låter som att jag fick en
Stroke. Är det första tecknet på stroke? Ja. Du tar en bild, du tar en selfie. Nej, jag kan inte ta en selfie. Då har du förmodligen stroke. Ja, nu ligger den bilden där i Podplus. Om du tittar och lyssnar där, förordar vi att man gör. Nej, men tekniken är ju... jag har glömt det. Men vi finns där i alla fall. Vi gör det ihop med Munk. Ni vet det. Ni kan det sen förut och vi älskar att ni kan det där. Det är också den här Facebookgruppen ju, som aldrig tar en nuppelur, som vi brukar säga. Som aldrig nuppar snett. Så här. Utan den är så jävla beräknelig, som en trogen partner. Den heter också i Villa Skaris, passande nog. Ja, verkligen. Så man hittar den lätt. Ja, och där går man med. Det är kul att det har ju varit nära, om jag förstått det rätt, att någon i den här underbara, superhärliga lyssnarskapen skaran, som befolkar Facebook-gruppa That Never Sleeps. Just det. Att det har ju varit nära att någon besökte Villa Skaris, den gatan som ligger i någon stad i Turin, eller i Italien någonstans. I Turin, ja. Men det blev aldrig av, om jag förstått det rätt. Nej, men en bild har ju tagits vid, alltså våran vid Erik Klarén, som är vår kontaktperson här på Munk, näst högsta hönset. Han har ju varit på Villa Skaris i Turin, tagit en bild som jag sedan har publicerat i gruppen. Så alltså gatan finns. Ja, okej. Okay. Dokumenterad i just gruppen. Just det. Men man vill något att de ska pågår... bryta upp en gatsten kanske och skicka in i ett giffy-kuvert hit. Ja, alltså nu så här skickar de med och kasta jättehårt, för det är skyltfönster som ska forceras först. Innan är det in. Det du uppmanar till? Att nej, man ska kasta jag tror det var din uppmaning. Alltså att jag vill bara att det blir tydligt allting. Ja. Du, i den här gruppen så pågår det också en liten kampanj som spontant drogs igång igår kväll. Det här spelades in på onsdagen. Internationella mansdagen för övrigt. Vi återkommer till det ämnet, hoppas jag. Jo då. Vilka män ska vi hylla? Vi får väl se. Men då var det Jessica Strand, heter hon, va? Som började posta ett litet sms från där hon hade liksom skickat länk på vad heter det? Villa Skaris heter den här. Till en kompis. Och personens svar lades upp som en skärmdump. Just det. Och jag har utlyst ju direkt att man ska göra detta. Ja. Så en påse sås kanske finns i potten. Vi har ju fått sås till handa. Ja. Så att man kan vinna det, tänker jag. Om just man det. Har en om man sprider alltså Villa Skaris på något sätt. Ja, det tänker det är ett fint sätt istället för att liksom dra någon jävla men inte via sociala medier. Nej, inte sociala medier. Nej, utan det ska smsas. Ja, Whatsappas kanske. Ja, eventuellt, ja. Men någon typ av DM i alla fall. Ja, exakt. Där det är personligt och så här, fan, ge Villa Skaris en chans till, du som tyckte var så jävla tråkigt. Och då kan man ju välja ett avsnitt som man kanske tror att den personen kommer tycka om, för det finns ju något för alla i den här gott påsen av fuktiga Marianne-karameller som har legat i byxfickan, Manchester-byxor. Du får det låter väldigt gott. Alltså. Ja, som så här, du vet, inlämnad i en sån här Emmaus insamlingslåda och så har de legat där i en fuktig sommar, det kanske inte har tömts på ett bra tag. Nej. Hamnat i botten, ramlat ur själva säcken. Just det. De här Manchester lila kanske man känner mycket, lite utsvängda som en äldre herre har haft, eller tant, eller gubbtant. Ja. Och de här har fuktat in så ordentligt, Marianne Fossen. Det är nästan som en knytnäve, man tror att någon har glömt ett par bilnycklar eller något. Så stoppar man i handen när man jobbar på Emmaus. Borsta bort lite musskit först och hitta, vad är det här för en klump, en sten som man ramlade ner? Först överst ligger en sån här stenhård näsduk, tygnäsduk som pensionärer har just i fickan. Som, med lite rutor i hörnen. Som de snyter sig i och stoppar tillbaka i fickan hela tiden. Stel och knastig. Ja, den är knastig och stel. Den ska man inte äta på. Nej, den slänger man bort. Lorten borstar man bort. Ja, och då kommer man ner till själva härden. Ja, just det. Gottehärden. I mint och... Kraftkällan. Kraftkaren. Och då hävdar du alltså att någon av de karamellerna kommer man tycka om. De är inte lika äckliga allihop, utan någon i mitten kanske smakar gott. Det var där du började. Jag vet inte. Allt är inte mint som glimmar. Nej, allt är inte ditt som glimmar, brukar jag säga. Och ryck ifrån det guld som du kommer gående med. Jag har jättemycket ämnen. Du vill inte prata om mansdagen, Erik. Det är inte ditt som glimmar, ska du veta. Alltså, det var så in i helvete, verkligen. Ja, men jag blev lite sur på den mansdagen eftersom det är så... Fan, alltså, det är ju kanske 70% av tweetsen i mitt flöde. Aha, jag har inte kollat en tweet. Jaha, internationella mansdagen och internationella toalettdagen på samma dag. Det var tokigt, vad kan det bero på? Spanarnas spaning. Det är lite så här. Ja, men det är typ Ingvar som att man har fått ett järnspett genom hjärnan och är 90 år gammal och lägger en järnlunga 700 meter under marken och typ så här får edge-nät och kan inte se vad någon annan skriver. Nej. Så man tänker, det här är nog ensam om att komma på det här skämtet. Så jag skämtar till det om det. Just
just det. Vi har lite olika bilder, men jag tror vi menar samma sak. Ja, jag det är så jävla tråkigt. Och du pratar om någon som är helt spettig. Jo, men har inte... Jonas Hallberg ligger väl i en hjärnlunga? Ja, han får ingen egen luft. Han talar genom en gardenaslang. Alltså en gardinstång. Alltså, som ja, det kan det vara. Ett papprör. Ja, att det blir så här, lite spetsigt ljud. Alltså. Jonas, han bara, jag har en plattform, en hjärnlunga 200 meter under marken. Jag utnyttjar den till max genom att komma med tråkiga spaningar. Ja, mm. Och de lär jag tagit upp, det kommer ju på fredag då, samtidigt det, som det här det programmet. Det är mansdagen. Mm. Men jag tänker, vad är den till för? Alltså, internationella kvinnodagen, då brukar man uppmärksamma typ såhär våld mot kvinnor så väl, eller? Alltså, det är inget kul. Jag vet inte. Jag vet inte vad några sådana jävla dagar är till för. Nej. Är det till för att sälja något, eller är det till för att... Jag har inte fått några presenter. Jag fick på fars dag, fick jag min första fars dag-present i år. Ja, vad fick du då? Ja, men det var lite kolor. Så här, men det var... var de mintiga? Nej, det var lakridskålor och hall eller jordgubb, tror jag. De slank ner snabbt. Vad gjorde du, i byxfickan eller i soptunnan? Allt inte ditt som glimmar, till min dotter, och knuffa bort det. Nej, men det var väldigt fint att få en fars dag-present. Ja, det kan jag förstå, verkligen. Mm. Ja, det... Man är tydligen inte lika bra att vara, för jag har inte fått ett skit för det här, kan jag säga. Nej, men du har ju ändå presterat något när du far. Ja. Nu är du ju bara född, om man är man. Ja, med ett kön. Ja, ja. Med rätt kön. Ja, för den patriarkatet, ja. För den dagen, ja. Ja, just det. Dagens kön. Ding! Men är det några män vi ändå kan lyfta fram och säga så här, ja, men de här kan vi väl passa på att uppmärksamma. Jonas Hallberg. Jonas Hallberg har vi ju nämnt. Love Antell. Kanske vi har nämnt eller inte. Eller så har vi bort Love Antell. Gud, vad uppmärksamhet han får. Han framstår så gullig i programmet. Det får som vet att han är så hård. Ja, svinig. Ja, grisigt. Litet gris. Men andra män som jag tänker på som har hamnat lite i skymundan är ju sådana som Uffe Brunberg. Ja. Han har ju sin, det är väl hans dag. Ja, kan det man borde döpa om den egentligen bara? Uffe Brunberg i dag, ja. Och toalettdagen. Ja. Ja, på samma dag, vad kan det innebära? Jessica, vänta. Är det en ordvits i det här på något sätt? Nej, men jag tycker att Göran Greider ska uppmärksammas. Ja. Han är ute och tågluffar i USA nu. Följer med spänning hans tågluff genom USA på Twitter. Skriver han om det eller är det bara helt privat? Han twittrar om det. Okay. Lite fett. Och jag vet inte om han har, hur många gånger han har varit i USA. Så där, men han är, du vet, som en... Ja, en 13-årig bloggare som åker dit och upptäcker USA. Känns det som, lite grann. Eller en gammal... lite överviktig gubbe som aldrig varit i USA. Ja, och vad heter han? Edward Blom har varit i Florida också. Asså? Mycket grotesk, uppenbar. Alltså, det är, alltså, hela fenomenet. Han gör sig ju inte i tropiskt klimat, om man säger så. Nej, det blir starka färger. Bjärt, vivid colors. Ja, det blir, han gör sig i ett ruskigt München, passar han ju väldigt bra in i. Ja, ett gråmulet. Ja, med tweed, inlindad i tweed, många lager. Jag tror han passar väldigt bra också i många engelska städer, som Manchester, Edinburgh, alltså Storbritanniens. Det tror jag också. I färgskala. Leicester. Leicester har jag alltid trott att det heter. Men det gör det inte. Leicester. Ja, men de som hyllas bör. Ja, Manchester, på tal om det. Mm. Mm-hmm. Passar han ju också. Alltså, tyget. Ja, verkligen. Rika mängder. Sheffield Stepfather. Alltså, den hundrasen. En sån hund har han ju. Fy fan, vad kul. Ja, det går inte att komma undan. Men jag har inget att säga om mansdagen. Jag tycker det är totalt vansinnigt. Det var svårt också att hitta män och hylla nu när jag... Men vad då är det till för? Nej, jag bara tänkte om vi kunde så här hitta då så här män som verkligen... Alltså när vi nu har män, när det är män vi ska uppmärksamma, så här, men då kanske det... Man kan hylla liksom... en gubbe jag träffade idag som heter Igor. Ja, vad är det för en gubbe? Jo, idag råkar jag hamna på någon sorts vild goose chase. Vi susade runt, jag och min kompis Micke i min Subaru, letandes efter en lämplig bil åt honom. Vi kanske inte uppsökte de mest välupplysta bilhallarna med de största neonskyltarna, utan mer hemma hos, det var mer källargarage och så vidare och så vidare. Det var inte så mycket bilhandlarattityd då. Nej, inte snajdiga, utan det här, du kan ju det här med bilar, det hör jag det och den typen av. Jo, men så var det mycket. Alltså. Det var riktigt ful handel. Ja. Och det var kul. Det var verkligen, de försökte lura på så här bilar som såg jättefina ut invändigt men var totalt paj och sånt där. Ja, just det. Men åkte hem till Igor. Och han och min kompis Micke då sa så här, det här kommer inte funka, det är för få säten i den här bilen. Jag måste kunna köra mina barn i den. Ja.
Då sa han, jag slänger med ett hyllsystem. Nej, men det är för få säten. Jag måste kunna, jag hämtar det här i mitt garage som ni kan få. Nej, men jag måste kunna köra mina barn till och från dagis. Ja. Så jag måste ha två. Ett hyllsystem löser liksom inte platsbristen. Mosa in ungarna i hyllan det var. Han bara han så här, och så skämtade jag med honom, för hela bilen var fylld av rottingkorgar. Mm-hmm. Jag bara, kör ut frukt med den här bilen eller? Ja. Ja, bland annat. Jag kör ut allt möjligt med den här bilen. Jaha. Allt möjligt kör jag ut med allt den här bilen. Allt man kan ha en korg. Ja, ägg. Allt man kan ha en korg kör jag ut med den här. Och jag bara, får man med korgarna? Ja, det kan du få. Tydligen inte. Ja, okej. Okay. Med bilen. 1000 korgar kunde man få med om man köpte bilen. Vad som helst fick man med. Och ett hyllsystem. Man kunde bara peka på hans familj, hans hus, allting. Får man med? Ja, allt slänger snart, med. Det börjar bli så lukrativ deal så att det är nästan värt att byta bort barnen då. Ja, till sist, ja, det är bättre att ha. Nya barn kan vi skaffa. Ja, men barn är, världen är full av barn. Ja, kan jag säga. Exakt. Men allt är inte ditt som är barnsligt, brukar jag skrika. När jag tar leksaker från barn. Ja. Du, vi tar en bumper här, för att jag tycker det låter jävligt shady. Det du säger. Jag måste kolla källa på det. Ja, jag går och googlar Igor. Ja, jag tycker också att det låter för jävla illa. Hör du dig långt bort? Ja, det hör, låter dubbelt då. Konstigt. Dubbelprogram! Är det det som är? Har du fått dubbelprogram i podcasten nu? Ringa in till iTunes. Ja. Vi släpper det här mansdagen nu. Det var ju värdelöst. Ja, men back to Igor. Ja, back to Igor. Hylla den som hyllas bör. Ja, men Igor, och han luktar så jävla illa i käften också. Det kan jag respektera folk som gör. Ja. Vad bygger du den respekten på? Ja, men det är det jag sagt förut. Folk som luktar gott har dåligt självförtroende. Ja, ja. För då försöker man liksom dölja över någonting. Men om man har så här superbra självförtroende, då börjar man ganska snart skita i sin kroppsdoft. Ja, man har gett upp det. Ja. För där ligger inte orosmomenten. Nej, man är så här, vad fan, det spelar väl ingen roll hur jag luktar. Nej. Jag är ju perfekt. Men är arge snickaren, har du träffat han, Anders Ödegård? Han känns ju som han luktar väldigt illa, alltså, om man ser han på tv. Jaså? Ja. Nej, jag vet inte. Har ni inte den utstrålningen? Jag var ju kraftigt berusad när jag träffade honom. Och han blev sur på mig faktiskt. Var det en gala eller var Ja, jag satt ju bakom honom och härmade honom i en halvtimme. Eller oj då. Ja. Ja, och då vände han sig om och sa... Ja, kul, jättekul. Så. Fan. Men på gala då har han väl ändå borst tänderna och liksom shape upp sig, sover kanske en natt. Det ser ut som att han inte har sovit på ett par veckor varje program. Men han är egenföretagare i Sverige, vet du. Det går ju inte. Sover, nej. Nej. Ska man inte hålla på med. Nej. Nej, men han känns också som ett självförtroende. Nu kanske inte han måste hyllas på just mansdagen, men nu blev det så. Ja. Hyllar du honom nu? Ja, på något sätt. Uh-huh. Att han har lite Igor-aura ändå. Nej, han skulle ju inte slänga med ett jävla jota. Det skulle inte vara hans lösning. Han har, självförtroendemässigt alltså. Ja, okej. Okay, ja. Han är så här, jag ska hjälpa dig. Jag ska hjälpa. Ja, jag visst, jag luktar skit, men nu kommer jag nära. Ja, han kanske håller om en. Ja. Och så andas gammal kaffe och fimp på en. Just det. Och lite så här, när man inte har sovit, man blir så luktar eld i käften. Ja, alltså, lite så här kolväten. Ja, och kanske lite så här misosoppa som man rapar. Mycket umami. Ja, eller munhålan. Han druckit Coca-Cola och äter sushi. Ja, och luktar tunnelbanetunnel. Tunnelbanet. Ja, men så sten och sån här fras som sitter i. Jag tycker tunnelbanelukten är typ det godaste som finns. Bero på, Slussen luktar för jävla gott tycker jag. Aha, okay, ja. Jag minns det när jag var liten, när vi kom till Stockholm och hälsade på, så va, fan, tunnelbanelukten var så jävla underbar. Mm. Ja, jag minns det. Storstad. Ja. Intressant att vi kom in på det ämnet, för jag en grej som jag har märkt i Vela Skaris, det är ju att det är väldigt populärt när du och jag, Erik, två män på mansdagen, korvfestvärre, diskutera sånt vi verkligen förstår oss på. Som mens har vi ju gett oss på i den här programserien. Ja, det är mycket uppskattat att folk säger, äntligen förstår jag det här med, tänk om sperman var explosiv och så vidare. Vem har sagt det? Tack för det? Jag tror exakt ingen alls. Men det har inspirerat mig, såklart. Ja, nej, vad ska vi prata om nu? Jag orkar inte. Jo, jag tänkte vi skulle prata om Stockholm, stadsbyggnadsmässigt, och även Sveriges ekonomi. Ja. Då har jag ett förslag. Eller okay, vill du börja? Jag ska dra mitt case på jag ska. Nej, skit i det. Jag tycker bara. Men kan jag inte få säga vad jag tänkt då? Nej. Uh-huh. Utan det vi ska göra nu här i Stockholm först och främst, det är mycket strul. Allting kostar pengar. Alltså med stan och får den att funka. Ja. Trafik hit och dit och sådär. Ja. Mycket trafikbyggen är det. Ja, det är det. Supermycket. Men det kommer det vara? Problemet är att de vill ju inte ha trafik i stan. I stan. Nej.
Så därför så enkelriktar de och gör bommar och refuger och skit, så går inte att köra någonstans. Mm. Så är de så här: vad mycket bilar det är överallt som liksom bara står i kö. Ja, men konstigt, när jag stängt till hela jävla stan. Mm. Så pratade jag med en taxichaufför som sa så här, ja men typ så här, jag var ung på Söder på 1912. Mm. Då fanns det inte en enkelriktad skylt och körde man vart man ville. Okej, okay, perfekt, tänkte jag. Mm. Vilken utopi. Bara blås på. Det låt var ju 12 alla... personer som hade bil också. Så jo, det precis, var... men vilken fart. Ja. Tills det tar tvärstopp. T-bonen och jävla Ford. Ja, men det är så det är. Alltså det, om vi ska stimulera ekonomin i Sverige så här. Vi börjar med försäkringsbranschen och plåtslageribranschen, så kan vi ju få igång snurr på alltihopa. Ja, ja, det säger så. Jag var i utomlands, då var jag, jag var i Sydamerika, reste. Och så var jag i en stad och körde. Det fanns ingen enkelriktat skylt någonstans. Fick köra vart man ville. Mm. Det var ju, bilarna såg ut som gamla russin liksom, rostiga jävla högar som var påkörda. Det är kanske som, ingen som, det är lite som ett folkrace. Ja, det var ett stort jävla folkrace var det. Lägger för mycket på bilen, ja, eftersom den kommer smälla. Exakt, men när du blivit påkörd 100 gånger så går ju inte bilen så fort heller till slut. Nej. Då blir ju sönderkörd. Så alla puttrar runt som ett folkrace. Ja. Men det går fortare och smidigare. Det är inga köer någonstans. Nej, men det är inte väldigt mycket dödsolyckor. Ja, men det är ju lite survival of the fittest. Ja, fast det, där är nollvisionen i Sverige är ju väldigt framgångsrik. Nu sitter jag på statistik här. Från alltså 1600 dödsfall i trafiken på 60-talet till under 300 per år nu. Det är väldigt, det är ju framgångsrikt alltså, med få förändringar. Kanske någon enkelriktad skylt. Men är det är det bästa som finns, att ingen dör i trafiken? Nej, det är inte det bästa jag kan tänka mig. Att vi ändå, ingen har dött på ett år. Och då är jag liksom färdig på något sätt. Det är inte personlig lycka. Det jag menar är att man alltså jag tror att vi drar på oss dödsfall i form av alltså att folk sitter längre i man kör långsammare, sitter längre tid i bilen. Man får mer stress. Stress, dör på andra sätt. Man kommer hem och kollapsar i soffan och dör. Och sen iväg i Trafikverket såhär: perfekt, de dog inte hos oss i alla fall. Nej, men det var ju precis. För fan ni som byggde upp stressen. Det är det jag befarar. Att nollvision, annorstädes. Ja. Maxvision överallt. Ja, alltså det blir ju liksom resultat. Och den här statistiken jag fick den, det var ju ett inslag om just att fall hos äldre ökar dramatiskt. Att äldre ramlar omkull. Det måste ju höra ihop exakt med det här. Nej, det gör det nog inte. Men han jo, för att anhöriga hinner inte fram. Det ringer en sprakig tunn röst 200 meter under marken. En släkting till Jonas Hallberg får ett samtal. Mm. Jag tror jag håller på att ramla i min hjärnlunga. Jag ringer i fallet. Ja, och så säger man så här: jag hoppar i bilen, skriker jag. Jag är där innan du träffar marken. Jag susar från Vänersborg. Ligger på ettan och tvåan mest, eftersom de går inte att köra fortare, för de har byggt refuger och rondeller var tionde meter. Så när man kommer fram, då har ju Jonas slagit i marken med en smäll och dött. Ja. Ja. Och då är det så här: nollvision, ingen dog i trafiken idag. Maxvision. Just det. Hemma hos. Mm. Men... och även de som ska hjälpa äldre, de hinner ju inte dit. Nej, och så borde vi om vi ville spara pengar för hela samhället, då borde ju Svenska kyrkan ta på sig ett större ansvar och ha maxvision på kyrkogården. Alltså alla som kommer in på kyrkogården ska dö innan de lämnar. Ja, men eller? Då dör de ju ingen annanstans. Nej, just det. Alltså om vi leker med tanken att folk ska dö. Mm. Det är ingen lek egentligen, utan det är ju ett faktum. Ja, men vi faktar med tanken. Mm. Och då är det ju bättre att de dör på kyrkogården. För att det är alltså smidigare att bara gräva. Alltså då har man måtten och allting där. Ja, ja. Så gräver man runt personen bara. Det kan väl vara en mosse. Välta. Alltså det är en väl syresatt mosse som liksom suger upp folk bara. Men då blir de ju mumifierade på något sätt. Ja, men det är väl kul. Kan vi göra gamla väskor och så här snygga skidbägar av dem. Alla kan ha en Ötzi över axeln lite ledigt. När de ska iväg och DJa med Spotify. Ja, eller du vet som när folk sätter upp en sån här uppstoppad sailfish för mantelpiecen hemma. Kan man ha en sailfish? Ja, men så här jävla spjutabborre eller vad de heter nu. Jag är sån med näbb, eller? Näbb, en kråka. En amöba med näbb. Ja, men du fattar, en stor jävla blå jävla fisk. Svärdfisk heter det. Ja, kan man säga. Kan man säga. Hur som helst. Då kan jag tänka en liksom beef jerky-artad göra en grej där om för mantelpiecen. Är inte det härligt? Alltså kommer han vara vidlyftig? Eller alltså blir det för nej, det torkar ju och torkar ihop på något sätt. Det blir ju, det är inte lika mäktigt då. Jag tror fettet suger man ut och gör sån här Marianne av. Jaha, okej. Det glansiga på Marianne. Just det, man polerar bara Marianne. Det går åt väldigt mycket människofett till det. Ja, det gör mossfett. Nej, men det, vad hade du tänkt annars när det gäller trafikbygge och Stockholm? Och nej, men eller var det exakt det här du... Ja, men lite grann, för att allt hänger ihop...
idag. Det är mest män i trafiken och så. Kommer Göran Greider dö i en tågolycka i USA, så blir det ju en väldig process att få hem honom. Ja, just det. Då får man först förvara en mosse i USA. Ja. Tills man har fått ut fettet, polera, och Marianna blivit en storsäljare i USA. Men jag tänker på den där hunden nu som har följt det multisportlaget i Sydamerika, som de vill ta med sig hem. Det är jätte i alla nyheter nu. En vildhund. Ja, som har hängt på dem några dagar och multisportat med dem genom djungler och forsar, och de har paddlat med den, och nu vill de ta hem det till Sverige. Och det är trixigt med lagar och regler. Just det. För att han hade ett litet sår, hunden. Tänk att Göran Greider som har ramlat av ett tåg och rullat runt 100 varv. Han kan ju vara vilka sjukdomar som helst med sig, menar du? Ja. Det tror jag. Hans rullande upphör ju inte så snabbt. Nej. Utan det här liksom, det kan ju vara... Det kan vara allsköns sjukdomar att plocka upp. Eller finns det en tydlig liksom matematisk en matematisk formel för hur mycket man rullar och hur mycket sjukdomar man plockar upp? Finns det? Tryck på plusset till podd plus om man du har copy-pastat den och så bara trycker du infoga uträkningen där det kan stå på din enhet där. Ja, men nästan som du pratade om har jag tänkt. Jag tänker att Stockholm, och det här är så jävla känsligt varje gång man tar upp det här när man pratar. Stoppa undan kuken. Den här, ja. Om man tar upp den här så blir det känsligt. Nej, men när man pratar om Stockholm med folk som är födda i Stockholm så blir de så himla arga. Ja. Jo. Skrattar det. Nej, men det blir inte så konstigt. Varför det? Nej, det är som att prata med Gorbachev om hans födelsemärke. Man säger, tjena Gorbachev, vilket jävla födelsemärke. Han bara, men snälla. Ja, men om jag var hudläkare till exempel, för de som flyttar till Stockholm, de är fan Stockholms hudläkare. Om Stockholm är Gorbachev, häng med mig på den här liknelsen. Nej, men det borde vara intressant för vi som flyttar hit uppleva om stan. För att om du, alltså lokalpatriotism, det uppstår ju bara per se när du liksom föds, glida ut ur en kvinna någonstans, så bara, den här platsen, den är fan mer värd än allt annat. Ja. Märkligt nog så är vi lite funtade så. Men vi som flyttar hit, vi borde ju ändå lyssnas på, säga såhär, ja men vad fan, vad är det som gör att folk vill bo här och så vidare? Ja, men det där är till en viss gräns. Det är till exempel som att du skulle såhär lyssna på allas åsikter om dig. Det vill du ju inte. Nej, inte alls åsikter, men de som verkligen uppskattar mig. Men gotlänningar som har flyttat hit någon gång på 90-talet. Nej, men om folk så här flyttar in med mig till exempel, eller så här väljer att umgås med mig. Så här, fan, du är så kul och trevlig. Nu hittar jag ju på, det är ingen som säger så här. Du, oj vad jag uppskattar dig. Så ärliga åsikter. Kommer till mig. Då vill jag ju höra om de har någon invändning, då lyssnar jag ju på det. Liksom, vi bor ju här för att det är bra för oss såklart. Ja, vad skulle du vilja säga om Stockholm då? Men det är ju då en dålig stad på att vara huvudstad. Ja. Eller hur? Ja. Det är ju liksom, husen är högre som korvkiosker. Alltså vi borde dubbla upp. Vi borde gå all in och bara dubbla upp. Dubbla stan. Ja. Och liksom, den är ju så jävla låg. Så att det är ju liksom, man har sig idéer. Den är så låg. Ja, det är ju en jättelåg stad. Den är för låg. Ja, fortsätt. Jag skit i vilket om den är låg eller hög. Ja, men den är utspridd. Ja, okay, det är där har vi återigen dina bilköer. Om man måste åka för att fånga Jonas Hallbergs släkting som faller då i någon tunnel. Ja. Då är det ju bra om det är närmare. Ja. Att han har åkt från ett jättehögt hus ner i en säker hiss och gått ut så här. För då är det inte så långt du behöver åka. Ja, men den är inte så, alltså den är väl inte så utspridd där den där. Jo, den är extremt utspridd. Ja. Och den växer ju, och det är ju bra för bostadsmarknaden. Den förtätas ju. Ja, den förtätas lite grann, men det är ju mer så att man smäller upp hus där det var grönområden och så. Ja, men där det finns hus, alltså det där borde man inte förtäta. Jo, man förtäta ännu mer. Dubbla upp innerväggarna. Här är en thai-kiosk, ställ en ovanpå den också. Ja, det gillar. Nu alltså, är jag med, nu är jag med. Dubbla upp bara. Ja, dubbelt här är av allt. 8 våningar, det blir 16. Ja. Men istället pratar man så här, som Big Mac. Nu ska vi börja bygga underjordsboende så här. Ja. Varför det? Det är jättemycket luft kvar till att vi ens är i närheten av att vara en riktig stad. Det är ju som cigaretter lite grann. Hur tänker du då? Att det är livsfarligt. Men beroende från kanalen. Men man vill röka två. Ja, just det. Man dubblar upp. Nej, det var inte det jag menade. Jag vet inte vad jag menar. Men jag fattar vad du tänker. Nej, men bygg neråt också då för helvete. Om ni tycker att det är så fult med höga hus. Men gör mindre rum tycker jag. Ja, men det tycker jag man redan är på spåret lite mer. Alltså trängre rum. Riktigt. Ja, men trånga rum. Ja. Alltså det är bara en vanesak att vi har vissa antal kvadratmeter.
Ja, gud ja. Alltså, tillbaks du tänker lite japanskt till statar, här. Ja, till någon jävla vansinnestrångt. Ja, in alltså. I ett papprör. Först ropar du i pappröret, din budskap under dagen. Sen kryper man in och sover i det bara. Rulla ihop med andra på ett hotellgolv någonstans. Ja. Och bara slockna. Ja, men det är för högt i tak inomhus. Ja. Det behöver ju inte vara ståhöjd inomhus. Nej, finns de här ingen... gamla husen du pratar om nu. Finns ju ingen anledning att det ska vara, man ska kunna stå. Varför ska man det är väl bra. Varför ska man göra det? Kan vi gå ut och ställa dem om du ska stå? Men du är inne på något intressant. Kan man krypa runt inomhus? Eller åla? Ja, jo, det kan man göra. Till exempel, jag tänker så här, i New York, då har man så här Chinatown. Exakt, och fler kineser inomhus. Nej, jag tänker mer att man kanske ska skita i det med nationalitet och liksom rasbestämmer folk. Så här, det här, du är italienare, varsågod. Ja, efter längd får folk bo. Och ja, men till exempel kan man ju ha Littleville på Lidingö. Little Fatsville. Där bara kortväxter får bo. Ja. Alltså så bygger man en hel stadsdel åt kortväxter. Jobbigt när de får ett långt barn alltså. Ja, jo det är det, men då får de ju flytta därifrån. Alltså, bara de får för att väl man stå i hissfaktet och vänta mellan de är 15 och 19. Bara ducka för hissen varje gång. nej men då flyttar man därifrån. Man kanske inte passar alla som bor nej, i Little Italy eller vad det heter. De kanske inte bor där hela livet. Nej. Men det blir också exotiskt. Tänk om Lidingö var en dvärgö. Ja. Det passar ju liksom om man kommer dit. Men fattar, det skulle, såhär, inte, funka, det skulle inte funka därför att Shortville nu. Då skulle ju liksom så här, fem ungdomar från Långholmen, säger vi. Ja. Där alla långa bor. De blinda. De hoppar ju på tunnelbanan ut till Lidingö och bara tar för sig. Och skriker, allt är inte ditt som glimmar, skriker de till de här korta. Och I bara want de... me gold, så här, och så sparkar de kullen. Men då måste vi beväpna alla kortväxta. Jo, men det, så där är det väl i de här olika stadsdelarna i New York också. Ja. Alltså att det blir då lite, den kinesiska maffian styr lite här och italienarna styr här liksom. Att, då är det dvärgtrick som gäller på Lidingö. Och de det, döva, det är jättelånga vänsterhäntas maffia. Ja, på Långholmen kan ju de blinde bo, tycker jag. För det är ganska fult. Men får inte de långa bor på Långholmen? Jo, men det tycker jag. Ja, det, tycker jag. Det blir mycket enklare. Kungsholmen, sa jag väl. Kungen bor på Kungsholmen. Kungen får bo där själv, ja. Och då blir det, ja, då blir det enklare. Ja, man går på vad det heter bara. Ja, alla som heter Östen får bo på Östermalm. Ja, och eller bara ha höga hämte. Ja. Alltså östhanden. Ja, ja, precis. Just det. Ja, den man hejlar med. Just det. Det passar bra där. Just det. Nej, men man skulle kunna dela in, man behöver inte rasprofilera folk för. Nej, nej, man kan dela in folk i mycket visst, andra grejer tycker jag. Ja, kroppsvolym till exempel. Ja. Göran Gredertown och så folk som klassar in i hans om. Ja, det är så här hål i väggen som man får cykla jättefort mot. Just och det. Kommer man igenom ett, man får så här, för det är finare att bo i ett mer finlämmat område, miss kommer det bli. Tunnhårigt menar du, Göran Greider. Struligt hår. Det ska vara en kam ovanpå i det här hålet som river av en håret om man har hår. Så aj, du hade för mycket hår, du måste ha come over om du ska komma in. Det finns inga takfläktar i Gradertown. Nej. Värmeböljan drabbar som vanligt Gradertown hårdast. Takfläktsförbudet har gjort att många. Men även på Lidingöbron, på cykelbron där, det är en jättevälanvänd cykelbana. Ja. Där sitter ju en järnstång i ganska låg höjd och, som tar emot en om man är för lång. Alltså, då ska man ju öppna käften. Då öppnar man ju en sån här clowncykelbutik på andra sidan bron. Liggcykel, så att många långa kan fulflytta ut. Och Ulf Adelsson bara bitar systemet gång efter annan och bara lägger upp selfies när han swishar omkring på Lidingö. Littleville eller vad det kan heta, Smallville. Och tar bilder på sig själv. I love little man. Jag knäckte systemet, skriver han varje gång. Nej, det är klart, det finns alltid kryphål, Erik, såklart. Ja. Alltså, men det är också, det jag tänker här är att man skapar något exotiskt. Kan det inte bara vara ett kryphål ute i Nödvärjön? Här finns ett kryphål. Ja, vi vet, säger de. Det är så vi tar oss. Nej, vi går rakt långa. Ja, men jag tänker att den typen av exotifiering gör ju att andra vill dit. Alltså vi är normal, lång eller... Då kan man ha bussturer och åka och titta och peka och skratta. Ja, eller flytta dit. Fan vad alternativ, du bor ju i Little Bill. Ja, det är för sig kul. Ja, ja visst. Vet du. Som när Nina Persson flyttar till Harlem. Ja, då ska alla dit sen. Ja, det känns lite så här exot. Hon bara, åh, jag är vit och flyttar till Harlem. Ja, i och för sig är det ju typ sjukt mycket vita som bor i dem. Men, ja. Sa hon så, åh, jag är vit. Ja. Nej, hon sa så här, åh, nu ska jag skinna Hives på pengar bara för att vi inte har dragit in ett jävla öre på svin länge. Och ska jag flytta till Harlem samtidigt för att verka intressant. Och oj, var det, den där affären är jag dåligt insatt i faktiskt. Ja, jag däremot Stockholms stadsbild och vår ekonomi. Jag känner att jag hade mycket mer på det. Men nej, men berätta klart nu. Jag ger dig... din... ska jag avslöja någonting? Ja. Det här kan vara, alltså nu, vi kan få folk efter oss. Ja. Jag tror ju att man i Stockholm
behålla utbyggnaden så här dålig för att det ska öka så jävla mycket, alla bostadsrätter. Alltså, det ökar ju med fler hundratusen per år varenda bostadsrätt. Alltså. Man är så jävla förtjust i girighet. Det hade varit okej om man bara tjänade 100 000 på 5 år om man flyttade till exempel. Det hade varit en bra avkastning på att bo någonstans, fisa inomhus och slänga kläder där man vill. Och sen, vad får jag för det här då? Nu har jag gått här i 5 år och fisa och slängt kläder. 100 papp får du, varsågod. Det hade jag tyckt, tack. Fan. Ja, det är ju bra. Det är bra, bra. 5-årslön. Ändå. Det är ganska billigt att fisa också. Mm, det är otroligt billigt. Men det, skit ska ju in, brukar jag säga, om skit ska ut. Ja. Mm. Så mat behöver man ju också. Så, men ska det där att man ska vara dubbla toer ovanpå? Så om det är en toa, ska man toa till ovanpå den toan då? Ja, du menar en sån här på stan? Ja. En sån här porta-potte heter en liten inte, trapp men upp till den toan då? Ja, men där vid Tessinparken står en som jättenerpissad, bara missbrukare som går på den toaletten. Dubbelt upp. En